Tjena allesammans, simmespelare här. Tänkte bara uppdatera att jag har inte varit så aktiv på YouTube sista tiden av personliga skäl. Som jag inte tänker gå in på riktigt här. Men av personliga skäl helt enkelt. Och jag har köpt ny konsol i form av ett Nintendo Switch. Så jag tänkte att jag ska försöka spela in en video på det lite senare. När jag får tid och ork. Så ni får hålla ut helt enkelt. Men jag vet att det har varit en längre paus och sådär. Men jag hoppas att jag kan komma igång lite. Och spela in lite videos, gaming. Jag har skaffat Roblox. Blocksburg och lite så, och även som sagt ett Nintendo Switch som jag hoppas att det kan komma videos på inom en snar framtid. Kanske i början av nästa vecka eller något sånt. Ha det så bra så länge. Glöm inte gilla, kommentera och prenumerera. Så får ni ha det så jättebra till vi ses i nästa video helt enkelt. Hej då!